Hallå? Hej. Hej. Hörrni, jag har sett på YouTube och TikTok och allt möjligt och sånt där. Och alltså, som betesbyggare och sådär, och entreprenör och allt möjligt och fånga fisk såklart, så influeras man av saker. Och i USA just nu, och i Japan som vi inte talar om, har det under några år varit väldigt populärt med jävligt fult bete. Jag vet inte ens vad det kallas för, men det ser ut ungefär som en tärning med lite silikonben. Och i en video här tidigare så gjorde vi liksom en video om Ugly Louie on crack. Och då fick vi över massa silikonben som de ligger här. Sån här. Så jag tänkte visa er vad man faktiskt kan göra med de här. För massor med saker kan man ju återanvända. Så nu ska vi göra såna här fula bassbeten. Så häng med nu, nu gör vi dem där. Okej. Här har vi då våra så kallade Ned and the Creatures, och det här är våra beavers. Och de passar jättebra till det. Så vi behöver lite beavers eller något annat liksom. Vi har ju lite allt möjligt här. Vad har du gjort av alla grejer, Filip? Här har vi har ju liksom TC Junior har vi här, och vi har liksom en Lady Dragonfly och en Lady Dragonworm. Så det är, ja, så. Och sen behöver vi de här. Och sen så behöver vi en 8 mm vajer, för vi ska göra som en virknål. Sen har vi tagit fram små tailhikers. Perfekta för olika sorters finessfiske. Och sen så har vi har jättebra droppköttkrokar som jag tror ganska många har missat. Men fantastiska droppköttkrokar i stora och små storlekar. Så har vi våra underbara snap-on weights på en gäddhuven. Och så har vi våra fina, härliga, små. Vad heter de här, Filip? Chugurashka. Ja, det heter de inte. Så, nu kör vi! Vi börjar med att göra virknålen. 8 mm rostfri vajer. 30 cm finns i kiosken. Ni bara kolla alla länkar. Då böjer vi den här. Så för vi ska göra en liten virknål helt enkelt. Oj. Ja, vi kan göra lite större då, så att du ser. Vi vänder på den här. Så. Så. Böjer vi den så. Så är det så bra med sån här våran tång. För vi har ju såna här små ränder inuti. Så vi får en jättebra. Böj ut den så. Då har vi gjort virknålen där. Och sen så tar vi då en sån här beaver tail. Och de här ska ju vara som små tärningar liksom. Jag har ju sett dem som gör liksom de här på. Vi kan göra lite olika varianter. Klipper av den så. Jag vill ha den där sizen vill jag. Så, en sån. Och så. Så tar vi den här. Och så tar vi då de som är lite längre här. Fäster vi in en sån. Och sen så måste vi ha tången där. Tar vi den där så. Så bara kör vi in de här. Shuff. En. Så tar vi en liten oranges. Den här heter Sonic the Hedgehog on Banana Boats. Så. Alltså det börjar ju bli något där. Ugly Louie har fått en kusin. Nu är du taskig. Det här är ju perfekt att göra när man inte har något annat att göra. Det här kommer ta ett tag. Ska vi snabbspola lite sen kanske? Så gör vi gör den på Junior Teaser också. Men, visa den så nu. Ja, här, nu har vi gjort en sån här Shubidoo-grej. Den är ju ful som stryk alltså. Och jag vill poängtera. Det här är ingenting som vi har skapat eller något. Utan det här är en sån här virtuell trend just nu. I bassvärlden, och jag har sett många fantastiska svenska abborrfiskare som gör de här och allt möjligt. Så att vi är inte unika på något vis med det här, utan vi vill bara visa hur man kan återvända olika material. Och det här kommer ju definitivt fånga lite abborrar. Men vi gör en på en Junior Teaser också. Så samma igen. Vi tar den här fantastiska lilla viltnålsvarianten. Fäster vi på en sån här.
På den här gör vi bara några stycken tycker jag. Eller hur Filip? Då blir det ju lite så här extra creature-benaktigt liksom. Det som är intressant med det här med liksom olika former av betesbyggnad är liksom bara... Vad är det som får en att bara komma på en sån här grej? Jag tror jag förstår varför man kostar 200 spänn. Okej, här har vi 2 stycken Shibidoo-grejer. Vilken tror du är bäst, Filip? Du tror mest på den där. Jag måste nog säga att jag tror också mest på den där. Jag tror att den här ger väldigt härliga små liksom... Pop, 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 pop. Och då kan jag visa er ett sätt vi kan rigga den här på så att den blir väldigt effektiv. Vi har ju dropshot-krokar här. Våra fantastiska dropshot-krokar. Supervassa, tunna, slimma och bäst av allt, de är väldigt lätta. Och här är en stor dropshot-krok. Det här är en 2.0. Om vi tittar på den här betet här. Så ser vi att den passar väldigt bra här ungefär. Så. En annan grej som jag glömde berätta om våra dropshot-krokar är att de är inte curved. Många dropshot-krokar man köper, de är liksom böjda så här. Och det gör att om man kör ren dropshot i droppet på den här, när du har en dropshot rigg, så gör det att den vibrerar lite grann så att presentationen kan bli lite skev. Ibland är det jättebra. Men för er som vill ha rent, stabilt och snygg presentation, då är det väldigt avgörande om kroken är rak. Ett litet tips bara. All right, vi tar den här rackaren och så tar vi och fäster in den så här. Vad heter den nu igen? Tailhiker. Det här är en liten tailhiker. Pytteliten. Och de här kan vi ju behöva justera lite grann efter vilken typ av bete vi ska ha dem på. Så vi fäster på den så här. När vi då ska använda de här dropshot-krokarna till det vi ska göra nu, så är det viktigt att sätta in den här öglan ovanifrån. Så. Sen tycker jag den här är lite för lång till den här lilla betet vi ska göra nu. Så vi knipsar av den där. Sen tar vi den här. Fäster den mitt i här. Och skruvar i den. Och då, i och med att det här är TPE, så är det lite trixigt att få in grejerna. Men ge inte upp. Det går. Vi är snart där, Filip. All right. Så, nu har vi kroken där. Vi har riggen här. Då behöver vi fästa in den här. Sticker vi in kroken precis i den där böjen där. Så har vi den rakt upp så. Så har vi en presentation där. Och sen kan vi då välja mellan hur vi vill göra den. Och jag skulle vilja ha en sån här som släpar lite grann i botten. Jag drar den upp lite... Vad kallar man det för? Sediment. Sediment vi kallar det för sediment. Det är precis det vi gör. Vi kallar det helt sonika för sediment. Eller substrat. Substrat. Vi kallar det för substrat, för det har Filip precis lärt mig. Det är ett fint ord. Substraten helt enkelt. Så, sen tar vi den här. Fäster vi in den i den här. Så, och sen så binder vi då våran lilla lina direkt på den där kroken där. Sen har vi då släppt fram det här i botten. Så liksom kommer då den här släpas i botten. Och så flyter den här upp lite grann så här. Står still. Bop, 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 bop. Släpar i botten. Bop, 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 bop. Och så kommer abborren så här. Paff! Och så biter den här. Poff! Fastnar den där på kroken. Paff! Boff! Boom! Boom! Cool. Är ni med? Det var väl inte så jäkla komplicerat, va? Nej. Så det här kan ni ju leka runt med bäst du vill. Och ni kan ju köpa liksom olika sorters offset-krokar till det här eller vad som helst. Men det här tror jag kan vara en riktig jäkla killer faktiskt. Vad kallar vi den? Vi kallar den för Philips Nightmare.
Och sen den här då såklart, den här special-Tjubido-grejen. Då behöver man ju inte göra någon sån här knepig rigg. Utan då tar vi bara den här kroken helt enkelt. Så fäster vi bara in den i ett hörn så här. Sådär. Och då kan man ju då, i den här kan man ju fästa in exempelvis en liten bit tungstensnail. Typ 1,5 gram. Så bara får den här sväva sakta. Och den här ska ju bara flärpa runt lite grann i vattnet så här. Som jag har sett det då. Och så kommer då de här dödsmördarborrarna och bara den där fula jävla grejen ska få stryk! Off! Så tar de här och så bara krokar man. Så skickar de här till Lexe och Jonathan nu. För de är ju så här abborrkillers. De bara åh det där måste vi ha! Så kommer de ringa mig om 3 minuter. Så vi hörs då. Prova de här och leka. Så återanvända saker som man liksom egentligen bara skulle slänga. Och så blir det ett fantastiskt coolt bete. Sky's the limit. Lek. Motivera er. Våga testa gränserna. Det är så man hittar den där lilla extra specialbetet som ingen annan har. Och det var nog så den här liran som hittade på den här fantastiska skapelsen gjorde. Och sen har det spridit sig som en löpeld och vunnit en massa bästtävlingar. Så lek runt. Var rädd om er. Tja! Filip, nu drar vi!